Vad tycker du om det här att spela in? Hemskt. Jag tar med det här. Så får du Fruktansvärt. säga vad du tycker. Fruktansvärt. Jag ska klippa ihop det så det blir jättebra. Vårt kök är faktiskt ett exempel på funktionalism. Huset är ju från 1800-talet, men när Victor och Augusta byggde till och om på 40-talet var de påverkade av funktionalismen. Bort med den stora spisen, masonit på dörrspeglarna, ljusa färger, nya handtag och ospröjsade ytterbågar. Och vet du, länge trodde jag att utdragssoffan i köket var lite defekt. Men sen förstod jag att de hade sågat av krönet. Inga krusiduller där inte. Och sen kom mamma och tog bort masonitskivorna och hängde spetsgardiner i fönstren. Och nu lever vi i en blandning. Ett modernt torp kanske man kan säga. Det här ska ju handla om modernismen. Är det någon skillnad mellan modernismen och funktionalismen? Ja, modernismen är ett bredare begrepp och inom olika områden är den indelad i olika rörelser och ismer. Och funktionalismen är mer tidsbunden tycker jag. Modernismen bredde gärna ut sig för man ansåg ju att man var det enda och sanna uttrycket för tidsandan. Och man såg inte bakåt, bara framåt. Bara genom namnet kan man ju faktiskt tro att modernismen var det enda som var modernt. Runt 1900 och en bit in på det nya seklet ville man befria sig från alla nystilar och skapa något helt nytt. Flera olika strömningar ville bli den nya stilen för den nya tiden. Jugend, klassicism, art deco, modernism. Ett centrum var Wien i Österrike. Här fanns bland andra Josef Hoffmann som faktiskt var föregångare för dem alla. Jugendstilen var först, men den blev inte den nya stil som tanken var. Modernismen kom att dominera och det fanns många grupper och skolor som ville forma den nya tidens modernism. En som betytt mycket för modernismen var Le Corbusier. Hans paviljong i Paris 1925 liknade ett kubformat kyllager tyckte en del, men hans idéer passade in i tiden. Och han var pappa till höghusbebyggelse i kubik. I en stadsplanetävling 1933 gjorde han ett förslag som kunde ha utplånat hela Norrmalm och Södermalm i Stockholm. Nazisterna i Tyskland vill inte ha den här bolsjevikstilen. Hitler och Mussolini föredrog klassicism för sina propagandabyggnader. Tyska modernister flydde och blev varmt mottagna i USA. Och på så sätt blev modernismen den fria världens stil. Den här gruppen kring tidskriften Spektrum var typisk för sin tid. Unga radikaler från olika områden som drömde om ett nytt samhälle och en ny människa. Här hemma ville Socialdemokraterna utrota Fattigsverige. De socialistiska idealen gick hand i hand med företagens krav på standardisering och rationalisering. Klasskampen byttes ut mot visionen om folkhemmet som skulle inredas funktionalistiskt. Stockholmsutställningen 1930 blev ett genombrott för funktionalismen som så småningom utvecklades till en mjukare svensk inredningsstil, Swedish Modern. Och under 50-talet fortsatte succén med Scandinavian Design. Men nu gällde det inte bara att bygga. Staten engagerade sig i hur man skulle inreda och bo också. Hemmens forskningsinstitut bildades och Svenska slöjdföreningen ordnade utställningar och bocirklar i hela landet. Industridesigner blev en ny yrkesgrupp som formgav tingen omkring oss. Gregor Paulsson gick i täten. Det var självklart att välja en nyttig fruktskål i sodaglas framför en begärlig skål i imiterad slipad kristall. Den förra var vacker och den senare ful. Punkt. Ingenting skulle synas för mer än det var. Och alla följde snällt med på tåget. Att föredra något annat blev reaktionärt och till och med omoraliskt. Men som alltid när någon predikar den enda rätta läran ledde det till motsättningar inom olika områden. Vid Stockholmsmässan stod striden mellan tradis och funkis.
Josef Frank visar till exempel i en artikel att modernismen faktiskt var en dekorativ stil och inte ens särskilt funktionell. Han tog handtag och stolar som exempel. Och det visar sig också att modernisternas lösningar för hemmet egentligen inte var speciellt bra. Det lilla köket var ganska opraktiskt. Idag har vi ju arkitekturupproret som dissar funktionalismen. Utvecklingen har följt flera spår. När folk fick mer i plånboken köpte man italienska skinnfåtöljer istället, som någon skrev lite spetsigt. Och det var nog så att modernismen anammades mer av en intellektuell medelklass som numera vårdar sina funkishus och lägger sig vinn om att inreda tidstypiskt från 30-, 40- och 50-talen. Ett annat spår är att modernisternas möbler blivit ikoner, ett slags lyxmodernism, en Mies van der Rohe, en Le Corbusier, så fint och så dyrt. Och som ibland översätts till ljust och fräscht. Andra åker till Ikea. När staten lämnade hemmen åt sitt öde tog Ikea över idén att skapa funktionell inredning för alla. Med en klar kommersiell affärsidé men mer humor än pekpinnar. Och så kom postmodernismen under andra halvan av 1900-talet som vände less is more till less is a bore. Allt ifrågasattes och vi fick göra precis som vi ville. Men vad ville vi egentligen? Jag ser fram emot att göra en video om postmodernismen. Som försvar kan man ju säga att själva syftet med pekpinnarna ändå var gott. Man ville bygga ett jämlikt samhälle för alla. När den ideologiska laddningen och retoriken var borta blev funktionalismen en stil bland alla andra. Men man vill ju absolut inte höra talas om stil. Det här väcker många frågor. Hur hänger form och idé ihop igen? Är form alltid förknippat med ideologiskt eller politiskt innehåll? Till exempel tyskarnas klassicistiska byggnader. Uttryckte de nazism? Är det så att längtan efter prydnad faktiskt är ett behov och inte ett begär? Ett begrepp som skaver, det är ju god kvalitet. Vad är det egentligen? Ja, det undrar jag också. Vi ska ju också komma ihåg att under hela 1900-talet så har det ju funnits många motströmmar vid sidan av. Det var alltså så att många mörkbetsade Chippendale-möbler under 30-talet var mycket mer populära än böjträmöbler i björk. Ja visst. Och skinnskardiner och gröna växter fanns ju i hemmen, men inte i inredningsreportagen. Under hela seklet så har intresset för gustavianska möbler varit stort. Och även i andra gamla stilar. Ja, de som har haft råd, de har ju kunnat skaffa sig originalmöbler eller exakta kopior. Andra har skaffat nytillverkade, mer sittvänliga möbler. Varför låter du så arg? Jävla sittmöbler. Det är så jobbigt att spela in, eller hur? Ja. Vad tycker du om det här att spela in? Hemskt. Jag tar med det här. Så får du säga vad du tycker. Fruktansvärt. Jag ska klippa ihop det så det blir jättebra. Tack så mycket. Du, 4:30, vad vill du äta idag? Ellen Keys skönhet för alla har skallat genom hela seklet. Om god smak hade hon och funktionalisterna samma svar, nämligen ärlighet. Men Ellen Key la till en viktig sak och där tycker jag faktiskt att hon har rätt. Ellen Key propagerar ju för Karin och Carl Larssons inredning i Sundborn. Ja, detta Sundborn. Men inte var det så ljust och fräscht inte. Nej, det var blandat, färggrant och tätt. Med tätt menar jag att ögat kan klara av många föremål och många olika mönster och färger. Om de är blandade och ordnade på ett behagligt sätt. Både Sundborn och Josef Frank och Estrid Eriksson kunde den konsten och många vanliga döda kan det också. Men då kommer vi in på begrepp som skönhet, bekvämlighet och hemtrevnad, så det får bli ett eget kapitel. Det var ju inte funktionalismens starka sida. När jag försöker påminna mig några stora modernistiska byggnader hamnar jag lätt i betongförorter. Däremot kan det komma för mig stora villor som jag gillar. Modernismen kanske kommer bäst till sin rätt just i villor och i ikoniska stolar, för det finns det gott om.
Men när jag ser Arkitekturupprorets förslag till nybyggda vackra byggnader händer ofta att jag ryser. Nu är all funktionalism ful och alla kopior av gamla stilar är fina. Där har vi fint och fult igen. Själv skulle jag inte vilja vara utan de modernistiska avbrotten mellan alla gamla stilar. Blandning och kontraster är kanske lösningen. Att man ser att tiden utvecklas. Men så finns det ju en del byggnader som blivit ikoner och då handlar det ofta om 20-talsklassicismen. Men det tar vi nästa gång.